Tjena! Tjena! Läget? Läget är bra. Det här är alltså Motornörd Senior, min pappa. Idag ska du få följa med på inspelning och vara praoelev. Ja, det blir kul det. Vet du vad det blir för någonting egentligen? Ja, jag vet vad det är för någonting. Idag ska vi titta på svensk stål. Svensk stål, oj. Vad tror du det kan vara för någonting? Ja, det finns ju mycket. Det är väl en Saab eller en Volvo eller något sånt där. Ja. Eller kanske en Tjorven. Tjorven? Ja, men de gjorde ju dem i... Det var Kalmar, va? Det var det. Ja, jag tror det var något sånt där nere. Men det finns lite regler. Ja. Du ska alltid stå bakom mig så du inte syns i bild. Ja. Ja. Och så måste du vara tyst. Hur fan ska det gå till? Ja. Det är ju omöjligt. Jag tog bort sopskåpet för jag backade sönder en spegel och direkt där. Han gick ju på några tusen lappar. Nej, vad har du fått för uppgift? Hålla lådan. Ja, inte hålla lådan utan du ska hålla i lådan. Hålla i lådan. Ja. Tyst, ja. Det går inte. Hej Gunnar, Douglas. Tjena. Hur är läget? Bara bra. Kanon. Jag hörde ryktas om att du har en fin Volvo. Ja, jag har väl en kan säga, bättre Volvo så att säga. Ja. Som jag tycker är en riktigt fin raritet. Står den gömd någonstans här eller? Jajamän, så han står i tryggt förvar. Ja, ska vi ta och plocka fram den då så man Ja, får men se det vad kan det vi är? göra. Absolut. Så där ja. Här har vi en. En Volvo P1800 kan jag säga va? Jajamän, det stämmer det. 66a. Men det är någonting som säger att inte här är bara en 66a när jag ser fälgarna. Nej, det kanske sticker ut lite vid aluminiumfälg. Det ska vara plåtfälgar kanske. Så vad är det här för någonting? Ja, det är ett ombyggt fordon. Mhm. Så det sitter lite andra grejer i han. Och vad innebär det? Ja, att det är bytt drivlina på motor, växellåda, bakaxel, framvagn. Är det någonting som är kvar original? Att karossen har försökt att hålla original så gott som går. Men varför Volvo? Alltid varit Volvo-nörd, ända från barnsben. Mm. Så att, därför är det Volvo. Det gäller bara Volvo. Jag kan inte skaffa någon annan Volvo, för helt väl in mig på psyk antar jag. För de tror att det är fel på mig. Men P1800, hur kommer det sig då? Ja, jag tycker att det är en fin bil, fina linjer på den. Till början så köpte jag en Amazon, tänkte rustordning i det här skicket, men tänkte jag ska lägga så mycket jobb så då tar jag en klassiker. Så det vart det, köpte in den här istället. Ja, var hittade du den bilen då? Jag var nere för Kungsör och hämtade. Det är långt ner. Ja, det var det faktiskt. Vi fick mellanlandet Västerås och så över. Tog upp en biltrailer. Och vad var den för skick då? Skrot kan man säga. Ja, det är bra utgångsläge om man köper skrot. Ja men han var ju nerplockad så han stod ju på hjul och rullande chassi men nerplockad. Och fattade delar och fruktansvärt på. Men allting mesta på karossen är bytt. Jag brukar säga det som är kvar som mitt original det är väl taket och bagageluckan. Resten har jag köpt nytt. Det blev så pass alltså? Ja, det var riktigt. De är ju rostbenägna och fruktansvärt. Hur lång tid tog det här att bygga då? Ja, till och från. Jag har hållit på 12 år men inte konstant 12 år men alldeles för lång tid ska jag tro. Ja, det är lång tid men du har ju rott i hamn. Nej men det får ju ta sin tid om det ska bli bra. Ska vi börja titta under motorhuven? Ja men det kan vi göra. Och det första man får lägga märke till nu är att nu öppnas ju huven åt fel håll för de öppnar framåt som en PV egentligen. Så det har jag fått göra om. Det blir mer praktiskt. Och här är det ingen vanlig, var de B18 annars? Eller? Ja, B18 Sport, dubbla SU. Men det här är ju inte det, ser jag ju. Nej, det är en 940 turbomotor. Det ser ju jättebra ut, det ser ut att vara som det gör från fabrik. Ja, lite grann har vi det. Det ska inte vara lite ikastad, det ska vara lite design, passa in. Men var det svårt att passa in det då? Oh ja. Det är mycket huvudbry här innan man får dit allting så att det ryms. Men hur fick du plats med turbon och såna här grejer då? Ja, det är ju lite trångt. När jag skulle in med motorn såg jag att det funkar inte. Så det var bara fram med rondellen så kapa och fäll in i hjulhuset så att jag får plats med honom. Men är det inte större ventilkåpa på den här egentligen? Ja, original på B230 är det här är en B21-kåpa då. Som jag satt dit. Den där tratten som kommer upp här, den tar ju huven annars. Det är tajt. Bromsarven från 240 och huvudcylindern är också 240.
som är då fällt ner i hjulhus här för att få plats med det. Den måste ha utrymme för motorn. Men har du flyttat bak motorn också då eller? Ja, så, jag har gjort dem lite grann i torpedväggen och få bakåt motorn för att slippa göra om oljetrågor på motorn. Men det är trångt där? Ja, men det går ner. Det är inte, man fick göra om flera gånger naturligtvis. Så att, men till slut så lyckas vi. Men det finns lite regler. Ja. Du ska alltid stå bakom mig så du inte syns i bild. Ja. Och därför har det varit ett öppen huvud åt andra håll också. För att annars dippar ju den här. Gångjärna sitter här någonstans, han dippar ju ner här. Och vad fick du den idén ifrån att du skulle vända på alltihopa? Säg det. Jag är ju nörd som sagt. Så att, nej men det föddes bara. Det föds idéer eftersom. Det här är ju en ordentlig häxblandning av Volvo-saker. Ja, jag försöker hålla mig till Volvo-grejer så långt det gått. Det enda som utviks ut här, avvik, det är ju rattaxeln in, det är BMW. De vill ha deformationszon, SFRO. Och så kuggstångsstyrning har vi då från en Opel Kadett, så kallad postbil, högerstyrd. Högerstyrd? Ja, det fanns lite på andra sidan på balken på Kadetten. Så därför vänder man på vripan, då blir det rätt. Och vad blir det för effekt på en sån här motor då? 140 kilowatt är på den här. Så den rör på sig i alla fall? Oh ja. Så 240-axeln jag har, det är utväxlingen sin 354. Så det här ligger kring 100 vid 2000 varv ungefär. Oj, det är bra. Ja, men det är en lätt bil då. Vi vägde den nu när vi gjorde regbesiktning 1220 och viktfördelen var nästan 50-50 fram och bak. Så har vi försökt göra bort all el, så kanske inte man tänkt på, men det är bara det nödvändiga som syns. Vad har du gömt den då? Ja, det har ju gått i hjulhusen ut här. Vi har ju någon bild, även reläcentralen sitter ju som mellan, in i hjulhusen, mellan här, det där utrymmet har alla relän. Men hur kom du åt det då sen om du behöver? Ja, men hur ofta går ett relä sönder? Det är inte så ofta. Det är ju en sommarbil tänkte jag, det funkar. Jag jobbar som elektriker därför. Jag hatar att se kablar. Ja, och hur ofta använder du den här? Så ofta jag kan, Ja. faktiskt. Och när blev den klar då? I juni hade jag lite press på mig för brorsans dotter skulle ha student, så jag går på studentbalen. Då fick jag lite eld i baken att nu ska han vara klar. Så han var ju besiktad i mitten av juni och avställd sedan 83 var en faktiskt. Så jag tror jag kör nog 570 mil eller någonting idag. Sen juni? Ja. Han är ju till för att användas och synas, annars tycker jag ingen vits att ha honom. Nej, det är rätt inställning. Då är hela framvagnen 140 framvagn, så det är 140 bromsar fram på den. Men jag breddade framvagnsbalken 55 mm för att han ska rymmas på rambalkarna på P1800 här. Så det är gjort om hela rambalkar, konstruktion framåt och för att göra om. Så gick jag åt, jag tror jag gjorde av med 3 framvagnsbalkar för att få till det, för jag vill inte att det ska finnas så svetskarvar och synas. Så den är förstärkt in med massa järn och skrot också för att hålla ihop. Så vi undrar liksom att alla svetskarv, alltså, det är ju tändspacklat, det ska inte synas. Att det är svetsat. Men det är som är under bilen. Ja. Den är i samma skick under, så det syns inte en svetskarv. Så har man fått lära sig att tändspackla, det är ganska kul. Jag tänkte, kan man sitta och löj på jobbet så kan man kunna spackla tänd. Och det gick. Det måste vara något udda märke eller? Ja, det kan jag ju vilja påstå. Det är en engelsk. Jag vet inte. Samtidigt är han så ful så jag vill nästan ha honom. Han blir fulsnygg. Ja, han är fulsnygg. Så vi tar och fortsätta? Så vi får göra klart. Ja, vi gör klart. Vad var regeln? Det skulle vara... Tyst. Hur ska jag kunna vara det? Och här var det inte heller original. Nej, men det är lite, det ska ju se original ut med mätare och så. Mätarhusen är väl original. Ja. Fast jag byggde om och satte in autometers mätare istället. Så det är lite nya stuk på mätarna. De här urtavlorna har jag fått klippt ner lite grann för att de ska rymmas i originalhusen. Men hur gjorde du det? Jag plockade sig då, så jag använde vass sax och klippa runt så att jag fick in dem. Mycket huvudbryda för att jag ska få dit det. Ja, verkligen. Och här satt egentligen vattentemp och oljetemp. Det har jag gjort om och satt. Det sitter alla mina indikeringslampor då. Blinkers, helljus och motorstyrning och landning. Men var den här automat från första början? Eller var Nej, det var M41 då med överväxel. Men nu är jag gammal, det är därför jag vill ha automat. Växelspaken, hörru. Det här ser ut att vara... Ja, det är Ford Mustang, 66as Ford Mustang. Köpte från USA. Moddan som ska passa mot Volvos mekanism då. Så jag har väl försökt få att det ska se ut som att det är overdrive-spaken satt ju här original. Det är min vindrutetorkare idag istället. Det ljus som kopplar på som sitter här som var original, den styr idag överväxeln på automatlådan istället. Men alltså hur har du fått ihop det där? Ja, men elektriker. Det fixar sig. Det är så här små grejer som jag modifierar lite grann. Men det ska se original ut om man tvärtitt. Ja, visst.
Köpte en 940 turbo som donatorbil som jag plockade delar av. Jag började först köpa lite lösa delar men så insåg jag att det är bättre att köpa en hel bil och ta grejer av. Ta allting med. Kabelhärvor, boxar och insprutningsboxar och allt det här som behövs. Så kardantunneln har jag fått breda för att få plats. För M41-lådan är ju väldigt smal. Och, så den är ju bredd ut ganska mycket för att få in AV71 här. En hybrid också på sig. Det är både en 240 men det här är originalspaken från bilen. Det är svetsat ihop här inne så att det ska vara den här kromade. Istället för att ha den här plastiga som är 240. Det ska se lite så här gammalt ut. Värmepaketet var ju ett monster att få dit. Till slut löste det så att jag fick ta själva paketet från Amazon. Så jag fick göra om lite grann här inne då. Så kunde jag använda det. Men ratten då? Ja, det är eBay-fynd det, ja. Man ser ju nästan ut som originalratten. Den hade visserligen bara 2 ekrar men den har jag ju faktiskt kvar. Originalratten är ju stor. Vilket jag inte kan förstå hur de får plats med knäna och sitta och kör. Får jag fråga dig det här då du har personliga nummerplåten? Är det någonting du har eftersom du har Y-numret? Det är ju Västernorrlands län. Det var därför? Ja, och registreringsnumret är så enkelt så det är chassnumret på bilen. Jaha. Det var fräsiga stolar, men är det här Volvo original eller? Nej, det är också några så här dåtida sportstolar som fanns att köpa. Så här, typ några retrostolar som jag tyckte passade in. Nej, så det är mesta gjort om inne här faktiskt. Det är bara ryggstöd och baksäte, det är original. Resten är nytt. Det ska se original och gammalt ut. Ja, precis. Då kan jag säga att du har lyckats väldigt bra med. Tack här. Ja, för att vara den skolan och ja, det är många som lär sig och de kan och de går hit bakom. Han jagar mig oavsett vad jag går. Gå och ställ dig i garaget eller någonting nu. Står du still där nu då? Nej. Jo. Vad är det för hemliga switchar här då? Ja, det där. Jag har elektrisk öppning både på taktlocket och bagageluckan. Och så tar vi då även bagaget. Så tanklocket det följer ju som lite modernt det här. Att du har tätningen direkt mot röret. Det fungerar bra. Det är likadant bagaget. Hur var skicket här bak då? Var det rostigt? Nej, bagaget var bra tycker jag. Det brukar rosta om, men det var ganska bra. Det har bara blästrat av och fixat till. Men då hjulhusen var ju inne i hjulhusen fått göra om och svetsa till. När man hade skärmar loss man kom åt och fixade det. Så att det är lagt ner mycket timmar på bara rostlagning. Ja, men det var en ung kille som hade börjat på svetsa. Jag har fått göra om allting. Skära bort och göra om och göra rätt. Så egentligen skulle det vara lite orange fält på blinkersen. Ja. Men jag kör med helröd så det är lite snyggare. Och det är en annan grej också. Här emblem 1800S. S kom till när de tog hem tillverkningen till Sverige. Och många tror att det står för sport. Men det betyder Sweden, Sverige. Jag var inne på att jag skulle köra konceptbanan. Ja, vi är på gång att fara. Har ni inte farit än? Nej, vi far nu snart. Så. Då så. Då tar vi en provsväng med den här då. Ja. Provtur. Fire it up som man säger. Så ja. Jag har aldrig åkt en P1800 så det här blir första. Det här är premiärturen. Ja. Yes. Ja, det var för mig i våras när jag startade upp. Jag har aldrig kört eller åkt en P1800 överhuvudtaget i hela livet. Så det var riktigt roligt att få ha den i drift. Men det kan ju vara lite vindbrus. De säger att listorna kommer att sätta sig bättre i dörrarna sen. När menyn är lite för hård. Jag har ju kört ner till Sigtuna, men det är längsta tur. Det är ju 55 mil enkelvägen. Och det är bland det roligaste gånger jag har kört bil dit ner i alla fall. Från början var man så här, kommer det lira ihop eller kan man lita på bil? Men nu känner man att nej, det här funkar ju hur bra som helst. Och i och med att det satt i kuggstångsstyrning får du ju mer så här vägkänsla. Du har mer så här direktstyrning på den. Istället för snäckväxeln och leder. Och, ja, det skulle vi trycka efter lite grann och känna man kom. Lite motorljud. Men den rör ju på sig. Ja då. Och han är inte allt för stötig heller utan nej, jag tycker han ger bra skjuts. Jag vet, man sitter ju med ett smile på läpparna när man åker. Jag älskar den här bilen faktiskt. Så illa är det. Den här kommer inte att sälja va? Nej, jag tror det blir någon arvstvist längre fram. Så. Så ja. Finns det en möjlighet att köra farsan en sväng också eller? Absolut, det ska man heder att göra. Ska du åka en sväng nu då? Jo, men vi
fixar nu så du ska åka. Ska du praoa hos mig idag så måste du åka också. Han kan inte vara tyst. Det är jätteroligt. Det är ju han som ställer hälften av frågorna. Det kommer ju hopplöst att klippa bort det här. Men det var gott om plats. Det var gott om plats, ja. Ta här. Gick det bra? Jajamän. 76 separariskt. Vilken fantastisk bil. Tack. Och hatten av för det är ett fantastiskt bygge. Kanon att höra. Kul att höra. Mycket imponerande. Kul. Det ska bli roligt att få se den här på någon träff. Det blir väl nästa säsong antar jag. Ja, jag tror att det kanske blir lite mer då. För det har varit lite snålt om tid nu i sommar. Du är på återseende. Detsamma. Ha det. Tack så mycket. Hej på dig. Hej. On off. Ja, tryck av den där du. Bra. Nu startar han. Ja, precis. Du har varit utan hela tiden. Snart blir det.